Hyran för Låtas lägenhet har på åtta år höjts från 2700 kronor till 3700. Hur många procent har hyran ökat med under perioden? Så då tar jag det nya värdet 3700 och dividerar med det gamla värdet 2700. och Då får jag fram en förändringsfaktor här, 3700 delat med 2700. Och den är ungefär då 1,37 och så sen en nolla där. Det här är ju då en förändringsfaktor 1,370 är lika med 137,0 procent. Och sen tar jag de här 137,0 procenten, drar bort 100 procent så får jag ökningen på 37,0 procent. Så svar. Hyran har ökat med 37,0 procent under perioden.